Hjälp mig Kalle, släpp allt du gör och hjälp mig Kalle, ja, släpp honom! Skjut inte på ditt... Ja, nu behöver jag hjälp Kalle! Kalle, hjälp mig! Då hade jag... What the fuck? Trickshot! Got him! Nu har jag tappat bort Kalle. Sen nu gav jag Hampus. Jag gav Hampus uppmärksamhet i en halv sekund och jag har redan tappat bort Kalle. Okej, Kalle har redan dragit. Jag märker att Kalle skiter ju i markörer han. Kalle har ju noll respekt för markörer i det här jävla spelet. Kalle har 3 på sig och 2 av dem är downade. Och jag är också downad. Jag behöver hjälp Kalle, jag behöver hjälp. Kalle. Vart är du Kalle? Vart är du? Nu dör vi. Ja, Kalle, du kan vara sniperansvarig, höll jag på att säga. Du kan också vara sniperansvarig om du vill. Men du får vara markör. Ja, ja, ja. Nu vill jag bara droppa en varning, Kalle. För du la den där markören före jag gav dig marköransvarig. Så den där markören, det här är ju egentligen en ogiltig markör. För du var inte marköransvarig när du droppade den här. Jag tänker inte sitta här och boosta med en kille som droppar preemptives jävla markörer, eller? Tja, Hampus! Kom igen, big boy. Vins nu, äter samt... Vad äter du för något då? Det beror ju på vad du äter. Vad är det för liksom nivå av underhållning du vill ha? För om du äter pizza till exempel, då måste vi ju... Då får vi ju lov att... Men äter du bara typ potatis och köttbullar, ja då behöver jag inte bry mig. Nu ska inte jag sitta här och skita på potatis och köttbullar, det är inte det jag gör. Men jag menar, det är lite kvalitetsskillnad på... Sa ju det förut. Gjorde du? Då missade jag det. Eller så lyssnade jag inte. 50-50. Åh, herregud, vilket jävla skog. Vi tänkte lika, Kalle! Men vilket jävla skog. Bra helvete. Kalle, jag behöver hjälp! Gacha, bitch! Nej, har du redan gacha? Du har ju redan gacha! Jag visste att det var ett misstag att invita Kalle. Oh, du kan få vara sniperansvarig om du vill. Jag hoppas du kollar nu Niklas, för det här tar mycket brain power av mig det här. Nu hoppas jag att du ser och uppskattar det som jag håller på med. Oh! Jävlar! Det var inte så svårt. Det var ju inget svårt ju boys. 2 gånger och 4 gånger scope bara till snabbt. Vadå, vad är det här? Är det här? Jag vet inte vad jag tog för något. Men får man väl skit för att man valde fel scope också. Kul. Här gör man sitt bästa vet du, och så får man skit för att man tar fel scope. Kalle, ta mig till blod. Ta mig till blod, Kalle! Hjälp mig, Kalle! Släpp allt du gör och hjälp mig, Kalle! Ja, släpp honom! Skjut inte på ditt... Okej, Kalle. Det där var 50% mitt fel. Vi skulle såklart ha skjutit på samma target. Jag ska försöka bry mig om vad du gör, Kalle. Och så ska jag försöka göra samma sak som du gör. Kan jag få en chans till? Jag vet att du sitter där hemma och är fruktansvärt jävla vansinnigt arg. Men kan jag få en chans till att bevisa att jag är duktig? Jag skulle gärna vara med någon gång senare om det går, känner Kalle. Ja, men ska vi köra en pisspaus efter det här då? Vi kör en pisspaus och en läskpaus, för min läsk är slut. Det är för fan därför jag spelar som en potatis. Jag för fan titta på det här. Jag har ju för fan haft slut på läsk i typ 30 minuter. Det är för fan därför jag spelar som en potatis, för i helvete. Vi kör en pisspaus och läskfyll påfyllning efter det här. Och sen kan vi köra trios med Raven. Och Raven får förtur bara för att han är ny. Nej, men så får man en jävla legendary jävla bajsbazooka. Vad ska jag med en jävla bajsbazooka till? Ja, nu behöver jag hjälp, Kalle! Kalle, hjälp mig!
Nu blir jag stressad! Nu blir jag stressad, Kalle! Nu blir jag stressad! Nu är stress! Ja, nu svettas jag. Bra där, Kalle! Du kan ju det här! Kolla in det här då, boys. Kolla in det här, kolla in det här, kolla in det här, kolla in det här. Nu behöver jag hjälp, Kalle. Åh, gud. Tänk om de där visste. Tänk om de där visste hur dålig jag var på det här spelet. Tänk om de visste hur dålig jag var. Och så förlorar de mot mig. Då hade jag... What the fuck? Trickshot! Got him! Nej, men jag var bakom väggen! Alla såg att jag var bakom väggen, så den här räknas inte. Åh, oh, pizza! Joinks! Sorry, Kalle. Sorry, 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 sorry. Vill ha den där? Dör jag nu, Kalle? De loggar. Jag loggar. Got him! Let's go get him! Hur går det, Kalle? Ja, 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 ja. Jag vet att vi splittar på oss. Vi ska försöka inte splitta på oss. Jag kommer att hjälpa dig. Där har vi redan diskuterat. Den här diskussionen har vi redan haft. Det där räknas som mitt kill. Nu stal Kalle det där killet från mig, men det där var mitt kill. Så nu tar vi min sexa plus ett. Så jag har 7 kills. Kan vi alla gå med på att jag har 7 kills? För Kalle är en jävla kill-stealing son of a bitch. Vi är inte i cirkeln, Kalle. Du kanske, du som är markör-ansvarig, kanske skulle ta och droppa en markör. Åh, du börjar slippa, Kalle. Nu börjar du slippa. Nej, de har någon form av sikte! De har någon form av sikte! Nej! Bra där, Kalle! Bra där, Kalle! Så ja, jag visste att jag kunde lita på dig, Kalle. Aldrig har jag tvivlat på dina Fortnite abilities för att rädda mitt liv. Det vill jag att du ska veta. Aldrig faktiskt. Aj. Nu bröt jag varenda ben i hela ryggen där, kan jag bara tillägga. Nu behöver du hila mig och så behöver vi ta första bästa bil till närmaste naprapat. Helt rätt, Kalle. Helt rätt, helt rätt, helt rätt. Yes! Helt jävla rätt. Vi är i utanför cirkeln. Nu behöver gå lite fortare. Du skulle, det är nästan som att du inte prioriterar mitt liv. Vart är Kalle? Ja, där är du. Vad gör du där ute? Sådana där moves är man fan inte vana med att se på den här kanalen, eller? Vart är vi? Skiter i... jag skiter absolut inte, Hampus. Jag skiter inte. Jag ser att ni, det är jättemånga som har skrivit jättemycket. Jag bara försöker att fokusera på Kalle.
Jag försöker bara fokusera på Kalle. Jag vill inte göra han besviken en gång till. Nu har jag tappat bort Kalle. Sen nu gav jag Hampus. Jag gav Hampus uppmärksamhet i en halv sekund och jag har redan tappat bort Kalle. Där är han. Det här är varför jag inte svarar Hampus. Jag skiter. Jag ignorerar ingen. Det är bara att det tar mycket. Det tar mycket, okej? Okay? Det är stress. Det är stress. Ni kan inte förvänta er hur mycket som helst, okej? Okay? Nej, men vad gör du där uppe, Kalle? Åh, nu hamnar vi efter, Kalle. Nu kan inte jag hjälpa dig. Jag kommer så fort jag kan. Jag kommer, Kalle. Jag kommer! Du är jättelångt bort, Kalle. Åh, gud, Kalle, du stressar mig. Åh, gud, vad du stressar mig, Kalle. Nu är jag stressad. Nu svettas jag om fingrarna här. Nu svettas jag. Och nu kliar det också. Och man vet att när klien kommer fram, då... Vart är de? Ja, vi springer fortfarande framåt alltså. Vi fortsätter springa framåt. Nu är ju frågan. Det är ju sista kvar. Och sista, det blir pickaxe. Det är ju sen gammalt. Är det inte sen gammalt? Okej, vänta Kalle. Vi försöker se han. Identifiera han och se vad han har för typ av setup. Se om vi kan melea han. Kan vi melea den här killen eller är det en jävla MLG? Vart är du, fegis? Got him! Raven har 6 vinster! Åh, gud vad pinsamt! Droppar du inte en 10-bomb, Raven? Då är tyvärr kicken. Då är det kick. Och då är jag snäll, för att det är din första match. Men du vet, jag och Kalle, vi brukar ju ta typ halva lobbyn var. Vi brukar ju splitta på lobbyn, 50-50 ungefär. Och... Ja, men UTV Raven. Raven får väl vara markörsansvarig då, antar jag. Raven får vara markörsansvarig. Där, Pleasant Piazza. Jag är inte riktigt där jag skulle ha valt. Men... Här får du, Raven! Här får du! Han är din! Ta han! Ja. Vänta nu, är det där en blå markör? Ja, men det är viss sniperkalle som är blå. Så den där markören behöver du inte lyssna på, Raven. Du behöver inte följa blå markör, Raven, om du inte vill. Nu tänker han. Där, ja. Bil! Ja, det är Kalle som kör i vattnet, gör han. Han körde nyss i vattnet. Lite den där motorn är trasig nu, då. Jag skulle rekommendera att du inte sätter i den där bilen, Raven. För den där motorn kommer rasa när som helst. Kommer den där motorn att rasa. Big Boy vet det, gör jag faktiskt. Är det något jag kan, Hampus? Är det något min kanal är känd för? Så är det ju bilvårdstips. Det är lite grann så jag slog igenom på YouTube. Bilvårdsvideos. Jag gillar att du håller det på höger körfält. Ja, oh, pluspoäng till Raven. Vad är det här då? Kolla här va. Här har vi interruptade ju en drug deal. De har ju kört upp med chaufförsfönster emot varandra bara för att drop off en jävla drug packet, vet du. Vi avbröt nyss en drug deal, boys. Okej, den här byn är ju lotad han. Jag hör inte en enda kista och alla dörrar är öppna. Okej, Kalle har redan dragit. Jag märker att Kalle skiter ju i markörer han. Kalle har ju noll respekt för markörer i det här jävla spelet. Undrar om vi ska köra duos efter det här, Raven. Undrar om vi ska köra duos efter det här. Vad skjuter vi på? Snyggt jobbat. Du kan ta det där vapnet om du vill. Eller ska jag ta det? Jag tar det jag. Okej, Kalle har 3 stycken på sig. Och 2 av dem är downade. Kalle har 3 på sig. Och 2.
två av dem är downade. Och jag är också downad. Åh gud, Kalle döda ett helt lag. Kalle döda ett helt lag. Ja, du behöver inte skynda dig, Raven. Du behöver inte stressa, eller för de kommer vara döda när vi kommer fram i alla fall. Så du behöver inte stressa. Tog hand om det där, ja. Tog hand om det där, ja. Ja, jag lär väl gå och rädda Raven också. Nu har jag rädda Kalle och nu behöver jag rädda Raven. Jag behöver hjälp, Kalle! Jag behöver hjälp! Kalle, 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 Kalle! Vart är du, Kalle? Vart är du? Vart är Kalle? Det är bara en spelare till, så det är inte super. Ja. Sätt han så äter pizza, vet du. Jag och Raven ligger döda, vet du. Och vad gör Kalle? Jo, han sätter sig upp på taket och äter pizza. Den här jävla killen, alltså. Gud, om det inte var för att du hade giftat mig ett skin, Kalle. Det där skinnet du giftade till mig, det skyddar dig mycket just nu, det kan jag säga. Du hade varit kickad för länge sen. Dra, Kalle. Dra. Gör det. Dra till en annan bil. Dra till en annan bil. Dra till en annan bil. Nu är han stressad. Där var han stressad. Där kom stressen. Det är första gången jag såg Kalle bli drabbad av stress. Första gången jag såg Kalle bli drabbad av stress. Bra där. Nu börjar han förstå här. Nu börjar han haja, grabbar. Det tog någon match bak. Sen började han haja. Oj, Kalle. Nu har ju faktiskt Raven droppat en markör, Kalle. Så du vet reglerna, Kalle. Sorry, men du vet reglerna. Ja, vi drar Raven. Han vet reglerna. Säg till när jag kan komma ut, boys. Nu dör vi. Good teams stick together. Great teams work together. My team does nothing of the sort. Mitt lag springer åt... vi kör trio, så mitt lag springer åt tre olika håll och engagerar tre olika lag. Nyck där. Oh, jag gillar det jag ser, Raven. Nu höll inte jag koll om det landade folk här, boys. Okej, Kalle har engagerat bossen. Du kan få den där om du vill, Kalle. Okej, när du är redo att dra, Raven. När du är redo att dra så är du bara att droppa en markör, så gittar vi. Jag här är lag. Har du dödat hela laget, Kalle? Fy fan, vad tråkigt att spela med er två. Vet ni det? Ni är såna jävla party poopers. Ni är såna jävla party poopers. Nej, nästa gång blir det duos med Triss hela kvällen. Nästa gång blir det duos med Triss. För han spelar som en potatis, precis som mig. Så jag kan relata. Oj, droppar du en markör tillbaks in där? Nu jävla går vi runt i cirklar här. Det kan man ju ifrågasätta. Men fucking Kalle! Jävla fucking... Jag tömmer ett helt jävla magasin igen. Och så kommer Kalle och tar sista kul. Det där var mitt kill. Det där var mitt kill. Om Kalle tar ett till kill av mig.
Ta Kalle ett till kill av mig ikväll. Ska jag behöva rädda dig hela kvällen, Kalle? Ja, det vart inte så långt kast, okej, men du är lite rund om midjan. Jag vill inte säga det, men du vägde lite mycket, okej? Vad skjuter vi på? Är det de där vi skjuter på kanske? Oh fuck, nu dör nog jag. Det var ju dumt att jag sprang ut här. Jag inser mitt misstag. Jag fucking visste det! Ja, oh, Kalle, jag räddade dig, så nu behöver du rädda mig, okej? Så vi är kvitt. Nej, säg inte att det är så. Hon kommer slå ihjäl. Hon slår ihjäl mig med staven. Åh, yeah. Oh, gud vad jag spelar dåligt. Jag vet ju att jag inte använder kullar och träd och sånt här till mitt cover. Jag vet ju om att jag spelar dåligt, men ändå springer jag konstigt. Jag... Så jävla starkt jobbat, Kalle. Åh, fy fan vad du spelar bra. Holy shit, du utmanar ölet, Kalle. Vad håller du på med? Så Kalle riskerar livet, alltså, för att hämta mitt kort. Och vad är Raven för någonting? Ser ni på kartan vart Raven är, den här röda pricken här? Ser ni Raven? Såg ni vart han var? Kalle var ute i stormen. Besegrade ett helt lag ute i stormen för att försvara mitt kort. Och vad är Raven för någonting? Vem är det som skjuter på mig? Och varför löser, tar ni inte hand om problemet för? Går det bra om du dödar jättemycket och så kan jag loota här? För det är det jag gör. Så att jag... Tack så jättemycket, Kalle. Kan loota den där och så kan jag ta den där och så kan jag göra så där. Tack så mycket, Kalle. Fan, vilket bra teamwork. Team vi har, grabbar. Nej, vart är Kalle? Vad fan död för? Ja, kanske var därför han inte gjorde något. Det förklarar en del. Ja, men kom ni här då, Kalle, och loota. Du kan få den här, kan du få. Och du kan få den här också, för du är bättre än mig. Men här har du, Kalle, loot. Ta allt du vill. Varsågod. Var det någon som sköt på oss där? Okej! Okej, vart är hans lag då? Vart är hans lag? Undrar om det är de som kommer här kanske. Vilket jävla bajsspel. Alltså, jag tror att Kalle fuskar. Jag tror att han fuskar. Han har någon typ av fusk som gör att motståndarna spelar som potatisar. För när jag möter en fiende så är det rank 1. Det är liksom rank 1-spelaren i Fortnite. Det är han jag möter. Och sen när Kalle möter samma spelare, då är det Triss. Och jag menar, du märker ju att det går från nummer 1 till Triss. Jag tror att Kalle har någon form av fusk. På något sätt så gör han motståndarna till potatis. Herregud, Kalle. Det här gör du, Kalle. Det här, du överlever inte det här, Kalle. Du överlever inte det här, Kalle. Du gör inte det här, Kalle. Det här är omöjligt. Du gör det inte, säger jag. Det är ett svårt fusk att tracea. Det är därför han inte har blivit hackad än, för att alla så anti-cheat-program och så, de trackar ju fusken du använder. Men det där, det går liksom inte att tracka och vara så dålig som Triss. Så han kommer ju undan med det. Du gör inte det här, Kalle. Jag accepterar inte att du vinner det här nu, Kalle. Alltså, jag är ju hungrig och jag vill ju ha en kycklingmiddag. Men jag accepterar inte att du vinner det här. Jag gör det inte. Jag vägrar. Tog du fram sniper på 9 meter? Knocked. Nej.
Men varför spelar de som potatisar för? Ja. Oh. Kalle, det här var förmodligen den sjukaste insatsen jag någonsin har sett. Så det där skulle du vara stolt över. Ja, han rage quit då. Kalle rage quit då.